Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag har precis gått upp på sängen. Jag låg kvar lite extra länge idag. För att det kom två jättemysiga misar till mig. De gillar inte tidiga morgnar. De är väldigt morgontrötta. Alltså jag och Sebbe har ju alarmet på samma tid. Vi båda två har alarmet satt på klockan 7. Men Sebbe går ju upp och kör till jobbet. Och då går katterna upp. Men efter det så vill de gå och lägga sig igen. Och Sebbe körde till jobbet tidigare idag. Så de kom liksom tillbaks till mig. Och då är det ganska svårt att gå. För då kommer liksom Siri och lägger sig på mig. Jag håller på att testa en ny rengöring just nu. Jag har använt den i några dagar. Än så länge så tycker jag väldigt, väldigt mycket om den. Jag får använda den i alla fall typ en månad innan jag kan säga någonting. Alltså att jag verkligen kan säga någonting om det. Denna är det jag använder. Och jag har fått så fina resultat bara på den här jättekorta tiden. Men jag vill inte säga någonting fullt ut än. För man vet inte. Det kan vara så att det bara totalt flippar ur liksom. Idag så är det dags för mig att ta ner julgrejerna. Det ska faktiskt bli jätteskönt. Jag är ganska trött på juldekorationerna nu. Alltså jag brukar faktiskt ta ner mina julgrejer alltså innan nyår. Men jag har inte gjort det i år. Jag har inte orkat. Men nu tänker jag att nu får det fan vara dags. Jag måste bara springa ner i källaren och hämta upp. Kan jag göra det? Har jag Sebbes nycklar? Ja, det har jag. Hämta upp våra så här plastlådor. Där julgrejerna ska ligga i och där ligger även en del av de gamla sakerna, eller gamla, vanliga inredningen som jag har haft uppe för att jag brukar göra så. Jag tar upp julgrejerna, lägger ner det vanliga i lådorna och tar ner dem i källaren så jag tar upp det igen. Jag ska ta alla tomtar. Är det dina kompisar, Siri? Detta är en sån sak som är så himla lätt att glömma bort. Alltså att man har bytt kuddfodralen. Man blir ju van vid dem som ligger i soffan så tänker man inte på att man har andra. Sen det som är svårast är ju julgranen. Får inte jag ta ner den, Siri? För jag måste ju, jag måste hitta något snöre och binda upp den med och sånt också. Jag har sånt här presentsnöre. Det får funka. Min tanke är att jag så här bara ska ställa ner granen hel liksom, så att den står så här, men den tar ju väldigt mycket plats när alla de här är ute, så jag ska bara fälla ihop dem och binda ihop den så kan den stå så. Tada! Nu ser det ganska tomt ut här hemma. När allt har blivit nedtaget. Men jag har lite saker att plocka fram. Och sen så vet jag att jag vill ha några andra kuddfodral. För att jag har några rosa kuddfodral som jag tänkte att jag skulle ta fram istället. Men det är ju typ mest här i vardagsrummet som det liksom. Det var typ det enda stället jag hade julpynt egentligen. Och igår så fixade jag ju lite i sovrummet. Sovrummet är ju är ändå ganska nöjd med. Alltså jag skulle vilja. Alltså jag hade egentligen velat göra om typ överallt. Jag hade liksom så här velat göra om lite, kanske måla om.
sånt här. Och sen samtidigt så känns det, det känns himla onödigt. För liksom, det är en hyreslägenhet. Men sen samtidigt, vi kommer typ bo i den här lägenheten hela vårt liv. Och då känns det värt det. Jag tycker det är viktigt att liksom så här trivas där jag bor. Men sen samtidigt, det känns onödigt. Ja, alltså så här. Så jag bara så här känner att jag bara avvaktar med massa saker. Jag är inte alls nöjd med hur vår lägenhet ser ut. Alltså jag känner inte så här, jag känner inte att det finns ett endaste rum i lägenheten som ser ut som jag skulle vilja att det skulle göra. Utan allting är bara, ja men så här, ett litet hopsläng med saker som vi har behövt och som vi behöver ha. Och så står det där liksom ingen så här direkt tanke bakom det och det ser inte särskilt fint ut. Och det känns också som att det, så här, det saknas möbler på vissa ställen. Men så kan det vara. Jag tycker ju om att köpa saker second hand och sånt. Och man kan inte bara åka till en second hand och bara köpa massa saker. Utan det kan ta flera år att hitta det man faktiskt vill ha. Och jag tycker det är väldigt viktigt att inte köpa saker bara för det ska så vara. Utan att jag faktiskt verkligen vill ha någonting. Så ja, det känns som att den här lägenheten kommer vara ett sånt här ongoing projekt för alltid. Typ. Men här tyckte jag ändå blev lite mysigare. När jag liksom städade upp här och satte sakerna lite bättre här på sänggavlen. Och sen så, alltså vi har inte haft gardinerna uppdragna på hur länge som helst. För det har typ inte varit lönt för att det är så mörkt. Så jag hade glömt bort att jag typ hade växter här. Och en lampa. Det ser lite fint ut. Alltså jag skulle vilja ha så mycket mer växter i mitt hem. Men jag håller på att så här föröka vissa av mina växter. Och så ska jag plantera om dem. Men jag vill inte riktigt göra det nu på vintern. För det är typ ingen sol. Och då växer de inte så bra. För den, där välter någon något. Så jag väntar till våren. Till att plantera ut dem. Hon har nu satt ett batteri. Sejma! Nej! Hej! Du får inte le. Var tog de vägen? Där. Vi leker inte med batteri. Nej. Vad sa jag? Nej, men jag kommer ha mer växter sen. Jag håller på att föröka dem. Och sen så måste jag ta tag i, alltså jag måste plantera om mina såna här porslinsblommor. Alltså de här som växer på väggen, särskilt den här borta. Alltså den är i en alldeles för liten kruka. Så jag måste plantera om den. Jag fick den av mina föräldrar, den där. Jag ska måla den. För jag tycker den är lite skrikigt orange. Så jag tror nog jag ska måla den. Och sen så behöver jag köpa en större innerkruka. Och plantera om denna. För att den här behöver, alltså den är så stor nu. Gud vad dammig den var. Den är så stor nu så den behöver en större plats för sina rötter. Och så tänker jag att den nog, alltså den ska nog få stå där istället eller något. Och så behöver jag hitta en bättre lösning på att så här sätta upp den på väggen. Och här kan ni se att jag håller på att så här föröka. Och de här, de är giftiga för katter. Så de här, alltså de biter inte på dem när de står här så det är lugnt. Men jag vågar liksom inte ha dem så här ute i lägenheten som är växt. Så de kommer jag ju sätta på ett ställe högt upp där katterna inte kommer åt. Jag har exempelvis en i badrummet som hänger från taket. Så den kan de inte ta. Så de ska ha, om jag sätter upp någon hylla högt upp så att de kan hänga ner och lite så. Alltså det finns så många fina växter som jag vill ha. Men tyvärr så är de giftiga för katter. Jag skulle så gärna vilja ha en monstera. Alltså jag tycker de är så fina. Men de är giftiga för katter så jag kan ta en sån. Och våra katter tycker om att tugga på växter. Men det är någonting som jag vill ha in mer i mitt hem. Det är fler växter. För jag tycker om det. Även fast jag kanske inte är så duktig på att ta hand om dem. Jag glömmer bort dem väldigt ofta. Men jag har typ ingenting som har dött. Allting lever. Så det är ändå någonting rätt måste jag ändå göra. Så här inne. Så har jag lite kuddfodral. Och jag tänkte att jag ska ta fram den här och den här rosa. Såna här saker gillar jag att ha lite så här extra av. För att jag kan tröttna på saker ganska snabbt. Och så får jag typ för mig att, som när jag köpte de här, jag vill ha rosa i min soffa. Och sen så har jag haft någon period där jag bara, jag vill inte ha färg i mitt hem liksom. Och då tar man av de här. Sätter på andra. Och sen nu så, ja, nu vill jag ha rosa igen. Kan man ta fram dem igen? Jag har lite mer än vad jag egentligen behöver. Och då istället för att liksom så här
typ hela tiden köpa någonting nytt så fort man tröttnar på någonting. Så har man ett litet förråd hemma och liksom när vissa saker har stått i ett skåp i typ ett halvår eller ett år. Om man tar fram dem igen så känns det ju som att de är nya. Då har man kanske till och med glömt bort att man hade det. Så. Sebbe säger alltid att de här kuddarna ser ut som rövhål. Sen den här är lite mer ljusrosa. De här kuddfodralen är faktiskt köpta på GKs. Det var ett annat kuddfodral också ju. Vad tog det vägen? Just det. Det här. Det här är exakt samma som det här. Köpta på GKs som sagt. De har faktiskt ganska mycket sånt. Men de jag tycker som har bäst kuddar och kuddfodral, det är faktiskt Jysk. Majoriteten av kuddarna jag har är från Jysk och de jag tycker om allra mest är från Jysk. Och de brukar ofta ha så här erbjudande på kuddar och kuddfodral. Så jag, alla de jag har jag i alla fall köpt på extra pris. Så nu är jag redo att göra det lite färgglatt i soffan. Men jag måste typ, den ena filten vi har här, jag tror inte kanske att jag kan ha kvar den då för att den skär sig lite med det rosa, möjligtvis. Det är den här filten här. Om man sätter... Jo, men det funkar. Oh, herregud vad färgglatt det kommer att bli. Det här är inte likt mig. Ignorera det här. Jag har bara det här framme för annars kommer vi glömma bort att äta pepparkakorna. Och vi kommer glömma bort att äta detta. Så det måste stå här. Jag har lite väl mycket kuddar i soffan just nu. Men en del av kuddarna ska ut på balkongen sen. När det blir varmare väder. Så. Nu är det lite färg i soffan. Okej, jag ska faktiskt ta ner den här tavlan. För jag har en annan tavla som jag haft där innan. Som jag tog ner för att den passar inte riktigt med det röda. Alltså nu ser det så tontigt ut med den här växten. Alltså den här har ju varit liksom jättestor. Men på vintern så vill den inte leva. Same växten, same. Men jag får klippa ner den. Så nu är den jätteliten. Så nu ser det jättetöntigt ut. Jävlar vad skrynklig den var. Självklart ska du vara där uppe, eller hur? Ja, håra ner hela bordet och duken och allt däremellan. Ja, så är du. Jag vill ha någonting i mitten, men jag vet inte riktigt vad. Sen så ser det ju också jätteroligt ut med vår lampa. Det fattas två glödlampor. Alltså den jävla lampan, den har jag försökt fixa i flera år nu. För de glödlamporna som jag köpte till, alltså de är inte bra till den lampan. För alltså de glödlamporna hade man behövt använda i en lampa där det liksom är någonting runt om som stoppar ljuset lite. För alltså om man tänder den lampan, det är som en strålkastare. Vi har aldrig den tänd. Den enda gången den är tänd, det är när vi städar som man såhär ser grejer. Men om vi sitter här och äter och det är mörkt, alltså aldrig någonsin att vi skulle få för oss att tända den lampan. För det är verkligen alltså jättehemskt ljus. Så jag har ju så här flera år bara, men jag ska köpa nya glödlampor till den. Och sätta fast. Och sen blir det aldrig av. Och sen så har vi behövt glödlamporna till annat. Så då har jag tagit två stycken och använt dem till annat. Så nu ser det bara jättekonstigt ut. Alltså helt ärligt, jag skulle typ vilja ha en annan lampa. Och jag hade velat ha någonting som känns lite mer mjukt. Den här känns väldigt hård liksom. Svart och metall. Väldigt hård känsla. Jag hade velat ha något mjukt. Kanske någon lampa i något tyg. Tror jag nog hade passat lite bättre här. Typ som den här. Det är Ikea. Det är ju en tyglampa. Och så är det ändå lite så här textur liksom, kan man zooma på bilden. Typ något sånt. Jag vet inte, men sen känns det också som att det typ blir lite så här för mycket typ prinsessigt.
Fan, den är snygg. Ändå. Utgår inom kort. Den här gillar jag skitmycket. Den är också så här liksom lite oväntad. Bara den här passar inte, det ser inte ut som någonting som skulle vara i det här hemmet liksom. Men jag skulle vilja se hur den ser ut i verkligheten. Det är liksom en sån lampa som bara, den är så jävla ful så den blir snygg. Men det ser ut som det typ är plast, så jag vet inte fan om den ser bra ut i verkligheten. Är det någon som har lagt upp en bild på den hem inne? Så får man se den så här på bild i verkligheten och då såg den inte så jävla snygg ut med. Eller en sån här, alltså väldigt så här standard, typ lite retro lampa. Det är ju liksom så här väldigt stilrent och kommer liksom alltid, den här kommer alltid vara snygg. Den andra kanske man tröttnar på liksom. Men den här är ju liksom, den här kommer aldrig bli ful. Jag såg på Pinterest, det var någon som hade en rutig matta, alltså inte såhär smårutig utan stora rutor. Jag tyckte det var så jävla snyggt, jag hade velat ha det under soffan. Men alltså vi kan inte ha mattor. Alltså våra katter har en förkärlek till att tugga på konstiga saker och spy väldigt mycket. Så det, alltså de spyr ofta. Och vi har haft matta under soffan innan och så mycket spya som kom på den. Och sen också vi spiller mycket. Man hade kunnat tro att vi hade så här småbarn som springer runt och spiller mat överallt. Men det är bara jag och Sebbe som gör det liksom. Så vi hade en vit matta under soffan innan. Bara på typ ett år. Så var liksom den helt förstörd. Och jätteäcklig och hade inte samma färg som när vi köpte den. Och det är också så, det blir så jobbigt att städa när man har matta. Och katterna är så håriga och sånt. Så, alltså jag hade så gärna velat ha matta för att jag tycker det är så himla fint. Och det ger lite mer varm känsla till hemmet. Men sen samtidigt är det så jävla opraktiskt. Alltså jag tänker, jag kan lägga upp lite bilder här nu när jag pratar om typ viben som jag vill ha i mitt hem. Det är så här jag vill inreda mitt hem, det är så här jag vill att det ska se ut. Men sen samtidigt så vet jag att ute, alltså alla de här bilderna, typ lägenheterna ser ut på ett visst sätt. Det är lite så här typ sekelskifte lägenhet. Och det har inte vi. Så det är lite så, funkar den inredningen i min lägenhet? Jag tror nog att den hade gjort det. Och det, alltså det känns, alltså det hade varit så mycket som jag typ hade behövt köpa för att få den här känslan. Och framförallt soffan är liksom, men soffan ska vi göra oss av med. Men det är några år till ska vi ha den. Men ja, det kommer bli fint någon gång. Men inte idag. Idag kommer det inte bli fint. Jag passade på att ta lite sticklingar på elefantörat. Nu är de ganska små. Jag ska fylla på med lite mer vatten. Men jag tänker när de växer till sig så kommer det vara fint i den här. Alltså jag tycker det är fint att så här ha sticklingar ståendes i vaser och sånt. Jag har faktiskt min, vad heter det, orkidé. Den står faktiskt bara i vatten. Alla orkidéer jag har haft innan, alltså de dör alltid. De överlever aldrig. Men den här senaste som jag fick, och det är länge sedan nu, jag tror nog den är, det är nog mer än ett år sedan liksom. Jag tog bort all jorden, rengjorde rötterna och så satte jag den i endast vatten. Och den lever fortfarande. Den trivs mycket bättre att bara stå i vatten än vad den gjorde i jord. Jag vill bara typ så här känna på hur det känns att inte ha någonting på den här väggen. Alltså jag tycker det är så svårt. Vad skulle man kunna ha där? För jag tänker typ så här, kanske någon lägre hylla som är, går över hela väggen. Hade varit snyggt. Men sen samtidigt, vi har inte saker att ha i hyllan. Och jag tycker inte om att ha
så här, böcker och sånt framme för att jag tycker det ser ganska stökigt ut. Så det skulle jag inte vilja ha. Och sen så vill jag heller inte ha massa småskit som bara står där och samlar damm. För det är jättejobbigt att städa. Sen samtidigt, alltså man hade ju typ kunnat ha väggen bara så här helt vit och inte ha någonting på den. För att egentligen, det, alltså det här är ju bara en... Här bara man passerar liksom. Här bara man går förbi för att komma in i detta rummet och komma in i köket. Så det kanske kan vara fint att bara så här inte ha någonting vid den väggen. För att man ändå inte... Alltså man går bara där. Så om det inte är någonting så spelar ingen roll. Eller så är det jättetumt ut. Alltså det här vardagsrummet är faktiskt väldigt svårt att inreda. Det är alltid mycket lättare att inreda små utrymmen. För då behöver man liksom inte... Det blir lätt mysigt. Det ser lätt mysigt ut. Det får liksom inte plats så mycket. Så det finns inte så mycket man kan göra liksom så. Men när det är så här jättemycket plats. Det är svårt att göra det mysigt. Det är det jag försöker komma fram till. Så jag vet inte om jag typ så här ska ha det lite luftigt här. Sen fylla på med annat. Jag vet inte. Sen liksom så här. Varken jag eller Sebbe har liksom oändligt med pengar. Så vi kan heller inte köpa massa saker till hemmet. Alltså vi har ändå ganska mycket saker som händer här året. Som ändå kommer att kosta mycket pengar. Och jag vill hellre lägga pengar på det. Än att köpa liksom möbler. Vi ska ju gifta oss. Även fast vi liksom inte ska ha något jättebröllop. Så kommer det ju ändå kosta pengar. Och sen så ska vi åka på en resa i sommar. Det kommer heller inte vara en resa som liksom så här kostar hur mycket som helst. Men... Det är fortfarande pengar liksom. Vi vill ju hellre lägga våra pengar på det. Och då blir det lite så att andra saker kanske blir lite lidande. Där vill jag sitta. Ja, vill du ha kaffe? Jag tror inte du dricker kaffe, Selman. Nej. Hej. Hej. Ja. Alltså jag måste köpa nya skor. Kolla. Jag måste ha nya skor. Ni kan pröjsa nya skor till Tova, swisha 073-504-7 med ett bidrag. Ja. Är det? Ja. Jag kan inte vilja swisha något annat nummer. Men om det är jag som behöver skorna så hade det väl... Ja, men man kan inte lita på den hjärnan med pengar, så swisha mig. Okej. Du, har du knäppt den helt? Nej, det stämmer. Nej. Ja. Alltså jag har inte velat ha det så här, det ser helt faktiskt. Syns som att vi ska gå in på jävla bordell och jappa någon liksom, men... Va? Ja. Vadå, när du har den öppen eller när ja. Den stängd? Nej, öppen, så här. Nej! Jo. Nej! Syns som en jävla hårdog. Nej! Du ser ut som en normal människa. Mm. Jo. Put some speed to it. Ja, jag håller på. Det blir bara det jag gör idag. Vi ska bara köra och handla lite snabbt. För att jag hade gjort vegoköttbullar. Men Sebbe tyckte inte de var goda. Så vi ska köpa vanliga köttbullar till honom. Så ska vi köpa lite till. Tar du påsar Sebbe? Ja. Va? Where are I påsar? I skåpet. Sen så tänker jag att vi ska handla lite mer saker till nästa vecka. För att det var kyckling på extra pris. Så om de har det idag så ska vi köpa det också. Och lite annat. Jag visar sen när vi kommer hem. Påsar! Kyckling, broccoli, lax, köttbullar, ketchup, cola, jasminris. Bra ut. Rostbröd. Det var billigt, 15 spänn. Ja. Nästa vecka ska jag äta vita bönor i tomatsås med rostbröd. Är du tacksam för det? Ja, det är så jävla gott. Det var vår lilla shopping på Maxi. Vi tog lite av de här grejerna som jag behöver handla ändå. Inför matlådorna nästa vecka så behöver inte jag handla så himla mycket när jag kör och handlar själv. Jag vet inte riktigt när jag ska köra och handla denna veckan.
Men ofta kör jag ju själv. Och det är jävligt tungt att bära upp det själv. Så då tänkte jag passa på idag så kan jag få lite bärhjälp. Alltså jag är jättetrött. Orkar typ inte göra någonting. Så jag tänkte jag ska ta av mig sminket nu. Så är det gjort. Jag borde egentligen ta disken. Men alltså jag orkar inte. Jag kanske får ett så här ryck. Precis innan jag går och lägger mig. Att jag tar det då. Men annars så får det fan bara stå till imorgon. Och så får jag ta det då. Det är inte hela världen. Jag måste ändå gå och lägga mig i bra tid idag. För att imorgon så ska jag till vårdcentralen. Och ta blodprov igen. Och jag ska gå dit. Jag behöver gå upp i tid liksom. Och jag behöver gå hemifrån senast 8:00. Jag har bokat tid 20:09. Jag kollar på Google Maps. Det står att det ska ta en halvtimme att gå dit. Men alltså man vet aldrig. Så jag tänker jag går 40 minuter innan. Och sen om jag skulle vara tidig så gör inte det någonting. För att alltså man, det är så här dropp in ändå. Även fast man bokar tid. Så det spelar inte så stor roll. Men jag behöver ju liksom hinna äta frukost och lite sånt här innan jag går dit. Och jag behöver tvätta håret imorgon. Men det gör jag faktiskt inte innan. Det gör jag efter jag varit där. Efter jag har kommit hem. För det kommer säkert regna. Imorgon också. Det har regnat varenda dag den här veckan. Så det kommer säkert regna imorgon när jag går dit där. Och när jag går hem så kommer jag ändå bli dyngsur. Alltså mitt hår, det är så stelt. Jag hade typ kunnat bryta sönder det. Jag har gjort 2 knäckebröd till mig själv. Jag är jättehungrig. Så ska jag bara sätta mig och planera lite. För att jag fick några små idéer på vad jag ville göra nästa vecka. Så jag ska ta och skriva upp dem innan jag glömmer bort det. Det är faktiskt allt för dagens vlogg. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hejdå!